Halv elva måste allting vara klart. Så sen ska vi se till ifall brödet är på uppgång här. Hej! Hej! Nu går upp den här nu. Ska jag? Ja. Så där det räcker, annars går den bli för torr. Okay. Bara knåda ut och så kan du börja dela den i mindre delar. Nu, den här har vi kört i med extra socker. För att vi ska få ut lite sötare bröd idag. Man känner ju lite jästlukten lite i brödet smalare. Också. Liksom. Smalare. Mm. Ja, jag ser att dina var jättefina. Mina ser som... Ja, men du är här för att lära dig så. Yes. Ja, idag har vi haft mjöl, socker, salt och jäst i den här. Som du ser så får jästen och sockret göra sin lilla magi och fluffa upp den lite mer. Så sockret ser till att den här fluffar till sig och jäser till sig lite där. Där tror jag faktiskt att du har fel. Det är inte sockret som gör att det växer. Gästen är liksom encelliga små svampar. Saccharomyces cerevisiae är det vi använder i matbröd. Det är ju levande celler som är heterotrofa, precis som vi. Så de äter kolhydrater för att få energi. Sen så bildas det vatten och koldioxid i deras metabolism. Den här fångas liksom, gasen fångas upp i brödet och bildas små bubblor. Det är de som gör att brödet växer. Det är det vi... Det vi jobbar med? Det vi jobbar med. Okej. Okay. Mm. Det var lite kemiskt, någonting mer som man visste. Ja, men jag gillar faktiskt kemi. Det är så? Mm. Det kan man förstå nästan.